En show glöms bort om den bara visar upp effekter som man knappast anar. Så ge mig 30 grader kallt, tomtar överallt och en skog av gröna granar. Ge mig mer jul, ge mig fredagens börslunch. Så är det. Jag känner att du har en alternativ karriär på gång. Som det Poet och julviskare. är. Jag tar ju bara... Nyårsuppläsare eller vad som helst. Ja. Det är det jag försöker bli här, så jag hoppas att de tittar. Ja, vi ska fundera Ja, på det det är där. till Ska det. vi göra det tillsammans med Maria Kundos från Skandia och Johan Thorén från Strand. Varmt välkomna tillbaka båda två. Hur är julhumöret? På topp. På topp? Är det? Ja, det är gott. Lite stressad bara. Och vad lägger ni för finanstillgångar under julgranen? Vad ska ni säga inför 2026? Vad tycker ni ser bra ut? Kort sådär. Eftersom jag tror att konjunkturen vänder uppåt så är det en hel del man kan ha under granen faktiskt. Okej. Ja. Jag tror du skulle säga småbolag bara. Givetvis finns det med. Vad säger du, Maria? Ja, men jag skulle vilja ha liksom en komplett portfölj då, så måste jag säga som allokeringschef. Men ganska mycket svenska aktier faktiskt. Svenska aktier. Ja, och inte för lite risk. Jaha, spännande. Det ska vi prata mer om. Apropå riskaptit, vi fick en börsnotering i USA som vi inte pratat så mycket om. Medline heter bolaget, rusade 40% tror jag. Intressant av flera skäl. Ja, precis. Det var väl superintressant. Största globala noteringen i år. Och det här är ju inget AI-bolag. Det är ju liksom... Kul, riktiga grejer. Riktiga grejer, ja. Jag tror de har över 350 000 så att säga, produkter i sin portfölj. Det här är sjukvårdsgrejer, handskar, operationsförkläden, undersökningsbord, ja men sånt där. Riktiga saker. Och jag tänker att det är bra också. Det är ju några riskkapitalbolag som står bakom det här och som noterar det här. Det kan vara fint för alla med lite private equity i sin portfölj. Låter som det är en variant av Arjo alltså. Ja, någon blandning av Arjo och Getinge Mölnlycke. Mm. Kul. Det är det. Kombo av alla tre fantastiska. Ett Kinderägg. Mm. Kinder. Vi pratade lite Hemnet igår, men också på desken idag. De är ute och försvarar sig nu efter den här negativa analysen som kom igår. Några Hemnet-reflektioner, Johan? Inte direkt på de kommentarerna, men jag skulle säga att den skepticism som finns runt är ju att de har när de kom till börsen så var det ju ganska svårt att se hur ska man kunna växa speciellt mycket mera om man inte höjer priserna. Och det gjorde de. Och det går ju fint om man, med den position de har, men det går ju till viss nivå och det känns som att där har man slagit i. Sen har det kommit en hel del konkurrens som jag uppfattar. Ja, det har jag. Säger jag. Så att det är väl det dilemmat med företag, vilken bransch det än är, att har man en väldigt stark position, ja, man kan höja priser, men det finns en nivå där man inte, liksom, någonstans slår man i taket. Vi brukade prata ganska mycket Fortnox och just prishöjningar tidigare när de befann sig på börsen. Att det funkar väl när du har marknadsandelar och priset i början kanske också är ganska lågt. Ja. Att då är 10% på det blir inte så mycket, men det här är ändå ganska dyra annonser redan från början. Ja, exakt. Jag hörde på Rish, om jag får säga lite krogskvaller, att vår vän PJ köpte på sig mycket när han var förvaltare på Dinner och Gerge. Den portföljen kom att gå skilda vägar från förvaltaren, ligger nog hos Carnegie som kan vara en säljare här, vad vet jag. Vi går vidare från skvaller och spekulationer till riktiga nyheter. En sån är att EQT köper aktier av BioArctics grundare för 107 miljoner. Och det leder ju till skvaller och spekulationer på nytt, för man undrar ju vad de ska göra med de här aktierna. Riskkapitalbolag med noterat hälsovårdsforskning. Ja, det är väl inte så ofta som de köper i noterat på det viset och dessutom ganska liten post. Spännande att följa. Det gjorde sen en liten rabatt, men aktien den är uppe idag, så det är väl positiva besked då för BioArctics ägare. Vi hade en japansk centralbank också som helt enligt förväntan höjde med 25 punkter från 0,5 till 0,75. Börserna jublade. Vad kan man säga om det här? Alltså man kan väl säga att yenen gick ändå inte bra på detta. Och jag tror att det är för att de gav inte riktigt så mycket indikationer på när de ska fortsätta höja räntan. Det här var ju helt liksom väntat, den här. Men jag tror att de behöver nog
vara lite tydligare där om inte yenen ska försvagas då, ytterligare. Den är ju riktigt billig nu tycker jag. Och där är ju ett tips. Titta på grafen mellan svenska krona och yenen. Jag vet inte hur mycket den har tappat under året, men det är drastiskt. Det är väl det billigaste resmålet nu. Om man vill åka till ett kul och spännande land så ska man nog åka till Japan. Jag har en bokad resa. Vad bra! En reflektion till där. Det ena är ju att det är fascinerande att 0,75 i styrränta är den högsta nivån på 30. Om man har speciella förutsättningar. Det andra är att det här är väl en potentiell surdeg in i nästa år, alltså japanska 10-årsräntor, att marknadsräntan kommer upp och det blir en oro över landet där. Men börsen var glad. Ja, det var glad. Ja. Vi kan väl nämna då Lindex som är noterat i Finland med svenska Susanne Enbågde som vd som verkar vilja sälja då sin varuverksamhet Stockman, ett finskt NK som dras med negativa kassaflöden och betydande hyresåtaganden. Det var väl ganska väntat skulle jag säga, men aktien den är ner 10% ändå. Jag trodde det skulle vara ett positivt besked, att det var någonting som man ville, men... Ja, då kan jag rekommendera ett restips. Finland, ett fantastiskt grannland, väldigt nära. Johan Thorén var nyss i Vasa och hade enligt mina källor på Riche stora problem att få tag på en cappuccino, stämmer det? Stämmer väl. Ja, men det var bryggkaffe istället, det var inte så dumt. Nej. Du har så mycket på Riche. Jag hörde också att Nike rasade igår på sin rapport minus 10%, men FedEx kom in starkt. Någon sa att Europas noterade postiljonbolag skulle gå starkt på, liksom i sviterna av det. Ja, jag kollade finska Posti, de var ner idag. Så att det är ingenting där. Ingenting där. Om ni åker till Finland så skicka ett vykort till stöd finska Posti, kära tittare. Ja, nu går vi vidare känns det. Vill någon berätta för mig vad vi ska gå hit näst? 2026 känns det naturligt att vi pratar om. Bara lite grundläggande förutsättningar. Hur tänker du Johan inför 2026? Jag tänker att vi äntligen börjar se att konjunkturen vänder uppåt. Det började vi se redan förra december. Vi satt här typ och sa att 2025 då kommer vi få en högkonjunktur. Och nu sitter vi igen. Men vad var det som hände? Det var ju faktiskt The Liberation Day som på något vis drog en nödbromsen. Eller stoppade allt vad under ett halvårs tid egentligen vad tillväxt heter i världen. More or less. Vilket innebar att det här blev ju en fördröjd och utdragen lågkonjunktur. Men nu kommer vi igen. Får vi se ifall det kommer överraskningar igen från vissa personer men som kan ändra det här. Men jag tror inte det. Vad säger du Maria? Det känns som det är konsensusbilden lite grann. Att... Absolut. Men jag tänker att det är klart att hushållen borde ju få med reallöneökningar och så. De får sig liksom en extra skjuts. Och sen så är det alla de här satsningarna som ska göras. Lånefinansierade satsningar på försvaret till exempel. Alltså det här kommer att vara bra för svensk konjunktur. Det tror jag. Konjunkturinstitutet kom med en rapport i morse. Hur var det? Den var bra. Och jag tyckte det var en rolig detalj där i. Därför de tror att Riksbanken behöver höja räntan redan i slutet på nästa år. Medan Riksbanken själva inte har sagt så. Det är intressant. Det känns som att de flesta på marknaden, chefsekonomerna, också tror på en höjning i 2026. Vilka brukar vara bäst på att prognostisera det här? Riksbanken själva eller marknadens aktörer då? Jag tycker faktiskt inte Riksbanken brukar vara dåliga på det. Så att, De brukar ju få lite kritik för det. Men det brukar de få, men i slutändan har de väl ofta ganska rätt ändå. Men just nu så tror jag det kan ligga någonting i det här. Att det blir så pass god tillväxt. Och också att inflationen kommer ju komma ner ordentligt. Inte bara på grund av den här matmomssänkningen. Men... Det tror jag på när jag ser det, skulle jag säga. Men vi får se, jag hoppas att det blir så. Vi ska titta lite ytterligare på lite konjunktursignaler. Vi ska börja med att titta på hur riskaptiten ser ut där ute när vi närmar oss 2026. Jag tror att Maria har en graf som visar på det. Ja, men ganska positivt va? Ja, precis. Och det har ju varit positivt liksom de senaste åren här. Ända hela 23, 24, 25. Ni ser den gick ju ner. Men i april då, efter Liberation Day och hela det här nya handels- och tullkriget. Men det är fortsatt gott. Och man kan säga så här, man behöver inte göra det svårare än så. När riskaptiten är god, vi mäter det här över massa olika tillgångar, massa olika marknader. När den är bra så gäller det att ha
liksom riskfyllda tillgångar. Det brukar vara bättre att ha dem då. Sen när det blir surt, nej, då, ledsen, då är det ju sämre. Ja. Men just nu, det har varit korta dippar och sen så kommer den tillbaka. Och det här mäter ju liksom både valutamarknaden, räntemarknaden, you name it. Så det är väldigt brett mått. Vi brukar kalla det för teflonbörs, jag och Gabriel. Håller du med om det, Johan? Ja, och i grunden så leder det där till ett flöde som kommer in i aktiemarknaden. Och det går ofta in i de allra största bolagen för att det är ofta styrt utifrån variablerna att man letar storlek egentligen. Och därför tror jag att så länge vi finner oss i den här gröna delen som ni visar, då kommer det finnas fortsatt flöde in i marknaden. Vi behöver inte vara så oroliga för en AI-bubbla eller så vidare egentligen för att det kanske blir lite omjusteringar där men det kommer att komma in så mycket kapital som söker sig per automatik till det största. Hur länge behöver vi vänta innan och ligga på den här gröna sidan innan vi börjar se att både småbolagen och fastighetssektorn går här hemma i Sverige? Det är ju den mest spännande frågan. Jag tror inte de kommer inte leda uppgången. Men när de kommer så kommer de gå mycket fortare. Har du någon reflektion där? Nej, men jag tror, faktiskt Sverige så tror ju jag att man kanske ska vara lite exponerad mot inhemska ekonomin liksom, och där är det ju mera småbolag. Så att det syns ju ännu inte. Och det verkar vara som att investerare också plockar ut rätt mycket pengar ifrån liksom mera nischade fonder som småbolagsfonder och så. Men får man bara lite bättre avkastning än storbolagen så tror jag det kommer komma tillbaka faktiskt. Ja, och då just du får gå ner och titta på lite det flödet mellan fonderna i Sverige. Det blir jätteintressant att se när vi börjar se inflöde i småbolagsfonder igen. För då kommer det kunna dra hela sektorn tror jag. Precis. Då kan det gå snabbt. Exakt, jag tänker på det här med teflonbörs. Ja. Jag tycker det är så många, nu bara för att jag menar de flesta börserna är ju upp, liksom säg 10-15% i Europa, i Sverige, i USA. Och så kan man tycka så här, men vadå, är det rimligt? Känns inte det märkligt? Men man ska ju komma ihåg att i alla fall i USA då, där har man ju också visat vinsttillväxt som är lika stort i princip. Så det är ju liksom inte ett luftslott, det tycker jag inte. Ska vi driva av ett case, en liten julklapp innan vi fortsätter de breda spaningarna? Självklart. Inhemsk ekonomi, konsulter pressade, IT är alltid kul. Och en indikator man kan ha koll på också, det är index. Vad är efterfrågan? Vad bedömer de olika konsultbolagen att efterfrågan kommer vara för deras tjänster? Och det kan vi se här Jag på. tror vi har en graf på det. Se om den kommer upp. Nu. Där är den. Ja, och ni ser, den har ju varit den lite beigea där i Sverige och den orangea är Europa. Den har varit sidledes ganska trist under många år. Och det är inte så konstigt under en lågkonjunktur för att då drabbas konsulter i stor utsträckning. Men vad är det som vi kan se här från sommaren och framåt i Sverige? Det vänder upp ganska ordentligt på efterfrågan inom konsulter. Och blir det kanske en sektor som kommer gå stark nästa år? Jag tror det, men man ska inte springa och köpa de här idag. Och vad är det för konsulter? Jag tänker, ja det kan ju vara Knowit till exempel om man är på IT-konsultsidan. Jättebrett, bra bolag. Sen kan man ju titta på Sweco och så vidare. Men konsulter, de är ju beläggningsstyrda. Och hur många röda dagar är det i detta kvartal som vi är inne i nu, Q4? Väldigt många. Och då Tack ser vi och lov. fram- Ja, men visst. Det gör inte aktiekurserna i de här bolagen. Så att jag tror att man ska köpa de här efter att Q4 presenteras i början av februari. Visst är det fler arbetsdagar nästa år också? Ja, det är jätteenkel jämförelse. Så du menar för att dem. marknaden har inte liksom insett att det är många röda Det har jag dagar? funderat på i 25 år. Det brukar ju, jag håller med, analytiker klarar av det. Men Det är svårt. Man brukar ju missa Ja. den här typen av säsongsvariationer. Alltid. Vi har ett variationstema. Nästa graf visar att börsen går upp. Den går upp med 8-10% om året, men Det är ju med snyggt. Ja, exakt. en extrem variation.
Precis. Ja, men det där är ju S&P 500 de senaste, jag tror det tog 100 år. Nej, jag nöjde mig där. Ja, nej, men, och där kan man ju se att liksom, de här staplarna som är kanske mellan då positiva upp till 10%, man kan tycka liksom, så här, ja, men, måttlig avkastning och normalt, de är ganska få. Men om du lägger ihop alla staplar som går över 10 och de som är negativa, det är ju mycket vanligare. Så det är ju liksom lite märkligt att vi säger så här, den vanliga avkastningen, den vanliga årsavkastningen är 8-10%. Nej, den är ganska ovanlig. Men i snitt så får du 8-10% på börsen på ett år. Och då kan vi väl säga så här, att hur går avkastningen året efter att en lågkonjunktur tar slut? Det brukar vara ganska så stark. Jag har inte siffran, men det definitivt så är det inte ett minusår. Så ytterligare ett argument för att 2026 blir ganska bra. Och så fick vi inte säga då det här spannet, utan då säger jag att över det. så att 10 till 100. Helt rätt. Bra. Men, Skriv ner det. precis, jag måste ändå, alltså vi har ju fortfarande, nu har vi ju inte nämnt honom, det är ju jätteskönt att inte prata om Trump, men jag skulle vilja påstå att han är, alltså med honom där i Vita huset så kan man liksom inte vara säker. Det kan komma någonting annat, liksom utspel, påhitt som gör att många av världens investerare får stora skälvan. Jag bara säger, man måste vara beredd på det. Men erfarenheten säger väl att den stora skälvan brukar vara ganska kortvarig. Den har varit det, Så att det är absolut, de senaste köptillfälle. åren. Och jag skulle säga så här, det har vi haft ungefär sedan 2008. Ja. Så jag skulle säga att det finns en hel generation på börsen som bara vet att när det går ner, Det då bara ska går köpa. in. Ja, exakt. Köp, det är vilket... Det låter farligt i och för Ja, sig. det är ju farligt. Ja. Ja. De är vinnarna. Nej, men jag funderar på vad han skulle kunna säga eller göra som gjorde att börsen skakade till mer på riktigt. Det känns som vi redan liksom... Hur mycket mer har han i sitt artilleri som skulle kunna vara negativt som vi inte redan har sett? Ja. Nej, Men det kan ju också vara en sån naiv inställning som gör att det är precis det som kommer göra att allting kraschar. Krig i Venezuela, landinvasion, 10-åringar som sticker upp på grund av hög skuldoro. Ja. Får bara nämna några. Det har gått ganska bra för Donald Trump ändå på marknaden i de flesta tillgångsmätbara sätt. Jag tänkte vi kunde diskutera 2 undantag. 10-åringen är en och kryptovaluta är en annan. Exakt. Ja, men de senaste veckorna så har ju krypto gått uselt. Alltså det är ju ändå lite konstigt, tänker jag. Eller det är ovanligt att om 2025 blir ett år när faktiskt bitcoin då, som är ju den största kryptovalutan, kommer att ge negativ avkastning medan faktiskt aktier är upp. Det är inte riktigt så som vi är vana vid att se det. Och det här, jag tycker ju då att det är ett sundhetstecken. Sticker ut hakan lite där kanske. För att de behöver inte gå hand i hand. Det är bra att vi... Nej, men jag tycker att det behöver absolut inte handla så. Det är alltså bolag som tjänar pengar visar vinsttillväxt. Det har väl ingenting med den här andra tillgången. Du känns inte riktigt som en bitcoin-kille. Va? Bryggkaffe idag. Du har så fördomsfull. Förlåt. Men jag skulle säga att krypto har nog fått en del konkurrens av stablecoin också. Och jag har alltid tyckt att det måste vara extremt svårt att använda bitcoin till exempel som betalningsmedel, eller om man är ett företag som levererar bilar eller vad det inte är. Tesla försökte ju och jag tror att man fick sluta med det, för att det går ju inte att prissätta det eftersom kursen åker upp och ner så mycket. För att det ska funka måste man ju få en stabilitet. Och det är därför tanken har kommit med stablecoin. Kan man ju tycka att det är en tråkig och det är vuxen bitcoin på något vis eller krypto. Men det fyller en funktion. Och det där, man kan se till och med det finns ett stort världsrederi som har infört stablecoins för att de behöver hela tiden när de lossar, när deras fartyg kommer runt om i världen. Det är olika valutor överallt. I vanliga fall är det bankerna som hanterar de här växlingarna och vilket är en guldgruva för bankerna. Det slipper rederiet nu, utan istället så kan man använda stablecoins dygnet runt. Och det är lönsamt för dem att göra det. Det är en förlustaffär för banken som missar den där intäkten och blir stressad av det. Och jag tror att vi egentligen bara sett början på stablecoin. Alla ska ha en egen valuta i slutändan. Ja, det finns ju en risk för det. Va?
Men jag skulle påstå så här, stablecoin är ju bara alltså det är bra för att göra enkla betalningar. Men det du missar när du har stablecoins, det är ju räntan på det här. Så det måste vara väldigt viktigt för dig att kunna göra den här smidiga betalningen. För att du ska då säga upp räntan på de pengarna eller på de dollarna. Som många stablecoins säger ju, det ska vara backat utav dollar. Så jag förstår inte riktigt hur den där friheten kan vara så värdefull faktiskt. Men däremot den som ger ut stablecoin, den blir ju en vinnare. Den sitter och måste backa det här och sitter och får all den här räntan och behöver inte ge den vidare till de som har köpt dina stablecoins. Jag borde ge ut en stablecoin, förlåt. Ska du och jag göra det? Jesper Gabriel stablecoin. Ja. Varför får inte jag vara med? Jo, du får vara med, självklart. Men det känns som Kändes inte... var mer att förlora. Ska vi gå tillbaka till rötterna och prata lite bolag? Ja, gärna. Jag tänker på 2 mindre bolag som kanske kommit ner lite väl mycket i värdering. Vi har väl ett Inwido och ett Storytel. Precis. Berätta mer, Johan. Nej, men det är bolag som är otroligt, tycker jag, välskötta. Om vi börjar med Inwido, fönstertillverkare, det är ju klart att de inte haft någon jättebra marknad när det har varit lågkonjunktur. Men ni kan se där var den har fallit från i somras. Och vad hände då? Ja, det kom en rapport som de talade om att juli, det var den sämsta månaden när deras försäljning på 21 år. Men resultatet då? Ja, de lyckades hålla det ändå på ungefär samma nivå som tidigare. Man är otroligt duktig med kostnadskontroll. Men ursäkta att jag avbryter där. Men är inte det någonting som bolag generellt har blivit bra på efter covid och tullar? Svenska bolag, ja. Svenska bolag kanske bättre, det vet jag inte. Ja. Men att man har blivit duktig på att parera lägre efterfrågan. Definitivt. Det är, precis som du sa också, att Sverige ska man ha övervikt i. Det är väldigt välskötta bolag generellt. Men Inwido tycker jag är top of the line. Och här, då kunde man se att juli var urdåligt. September däremot, sista månaden i det där kvartalet, ja men då var man ju uppe på normala nivåer. Med det scenariot vi har, att vi faktiskt har gått ur lågkonjunkturen eller på väg ur den, så kommer ju det ge ganska så bra effekt för ett sådant bolag. Utan att pressa dig bolag specifikt, men tanken på att köpa ett av de mest välskötta byggexponerade aktierna inför en konjunkturåterhämtning låter ju ändå... Absolut, men nu är ju jag ingen stockpicker. Och jag skulle säga att Inwido är inte riktigt ett byggbolag heller, eller så underleverantör till byggsektorn, utan det är till reparationssidan. Det är ofta mot konsumenter som är den stora delen. Men jag tänker så här, att bostadsmarknaden har varit så himla trög och tråkig och dålig. Om det nu blir så med lite lättnader för amorteringar och räntorna har kommit ner och du får igång det där, ja men då är det väl... Alltså nu sitter jag och pratar om det här bolaget ändå. Men jag tänker att om bostadsmarknaden kommer igång och husmarknaden och så här, ja men då ska det väl då ska det väl bli lite snurr på renoveringar också. Jag tänker med man kan vara agnostisk och säga att Balco eller vad som helst som är renoveringsinriktat också för Johan ta ansvar för Perfekt. Ja. Ska vi avsluta med Storytel? Men den har väl gått ganska bra? Nej, alltså i år ser jag på plus. Men det är 105-106 någonstans, ligger nu på 80. Och framförallt har det varit oro. Kommer Spotify komma in? Ja, det är klart att de gör. Och så kom den nyheten då. Jag har börjat lyssna på ljudböcker på Spotify nu. Väldigt kul. Ja. Vad bra. För att det kommer få allt fler att använda sig av ljudböcker i sig. Men de hade aldrig kunnat komma in på den skandinaviska marknaden om man inte fattar ett avtal med de som har titlarna. Och det är Bookbeat som är Bonniers, det är Storytel. Att man får hyra in, om man ska säga, titlarna. Så det blir ett samarbete, inte bara en mördande konkurrent? Nej, alltså du har en... Det förutsätter ett samarbete. Ja. Spotify hade aldrig kommit in om man inte hade kommit överens om ett avtal som gör de här två som sitter på essen nöjda. Och det är självklart att Storytel kommer tappa lite grann av korttidslyssnare. För att de som bara lyssnar max 12 timmar, de kan.
finna det billigare hos Spotify. Så det räknar man kommer tappa lite grann av dem. Men å andra sidan får man en ersättning och den modellen som den är uppbyggd kommer lyfta resultatet hos Storytel som redan är en kassako och skuldfritt. Värderas idag ungefär som ett fysiskt förlagsbolag, alltså ett bokförlag. Och Det här är ett streamingbolag. Det är upprörande. Jag är jätteglad. Vi pratar aldrig stablecoins och vi har haft en konstruktiv och lärorik diskussion och vi har snackat flera småbolag. Kan det bli bättre? Nej, det kan det inte. Det är bara 4 jul kvar. Men du är tillbaka på måndag, Gabriel. Börslunch på måndag och på Ja, du- tisdag ja, precis. också. Det gör inte du och jag, Jesper. Men Jesper och Elin säger Tack och god hej. jul, va? God jul. Adjö för alltid. Nej, vi är Nej. tillbaka. Tack ni som tittat. Trevlig helg är vi rörande överens om. Sen går spåren lite grann isär. Men vi får en börslunch tillbaka på måndag 11.45 precis som vanligt. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.